Den största utmaningen är just att elever är så pass olika och har så pass olika behov. Man får ju vara flexibel helt enkelt för att se till att alla elever känner sig trygga i ett klassrum och kan arbeta utifrån sina möjligheter. Jag tycker det är en väldigt bra balans mellan just det här med att lyssna, med prata, med läsa och med att skriva. De ser till att variera lektionerna. För då så blir det ju mer roligt att lära sig. Vi lär oss mer. Mycket av planeringen går ju till att det anpassningsarbete där vi arbetar mycket med bildstöd, lyssningsstöd, inpratning om de har svårt att uttrycka sig i skrift. Så alla digitala hjälpmedel utnyttjar vi. Jag känner mig stressad när jag har en uppgift som jag inte riktigt förstår vad jag ska göra. Då kan jag gå till en lärare. Oavsett om jag hittar lektionen så kan jag gå och knacka på lärarrummet. Fråga, ja det här förstår jag inte riktigt, kan du förklara det? Och då har de oftast tid att förklara och se till så att jag förstår. Det känns som att alla lärare känner alla elever, vilket gör att alla lärare egentligen kan hjälpa till och skapa en relation till eleverna här. Jag och vi tror att relationsskapandet mellan lärare och elever är otroligt viktigt. Och det är det som är framgångsreceptet här, tror jag.